Hovrätterna är alltså andra instans bland de allmänna domstolarna, och för att man ska få sitt ärende prövat i hovrätt vid ett överklagande då ifrån tingsrätt så krävs det i de flesta fall prövningstillstånd, alltså att hovrätten beviljar prövningstillstånd. Och prövningstillstånd beviljas utifrån följande förutsättningar då. Det ska finnas anledning att betvivla riktigheten av tingsrättens domslut eller att riktigheten inte går att bedöma utan ny prövning. Alltså har man gjort en felaktig bedömning av rättsläget eller vad som helst, har man tolkat rättskällorna på fel sätt eller, ja, eller tycker man att det här är så tveksamt så att ja, det behövs nog en ny prövning för att utreda om några fel eller om man har tolkat någonting på fel sätt eller så. Då kan man alltså bevilja prövningstillstånd. Man kan också bevilja prövningstillstånd om domen är av vikt för framtida rättstillämpning. Alltså ser man en möjlighet att det här kan utvecklas till så kallad rättspraxis och till slut då alltså bli ett prejudikat om det går hela vägen upp till högsta domstolen. Då tar man det också ett varv då genom hovrätten först. Annars så är det om det finns synnerliga skäl att pröva överklagandet. Synnerliga skäl. Fråga mig inte exakt vad synnerliga skäl är. Det är kanske upp till domstol i det här fallet att avgöra. 2013 så fanns det 6 hovrätter i Sverige. Vi ser ju de här, behöver kanske inte rabbla alla, men jag gör det ändå. Svea hovrätt, Stockholm. Göta hovrätt, Jönköping. Hovrätten över Skåne och Blekinge finns i Malmö. Hovrätten för Västra Sverige i Göteborg. Hovrätten för Nedre Norrland i Sundsvall. Och hovrätten för Övre Norrland i Umeå. Vid tvistemål så består hovrätten av 3 eller 4 juristdomare. Vid brottmål och familjerättsmål så består hovrätten av 3 juristdomare och 2 nämndemän. Vad som gäller här 3 eller 4, det får man titta närmare på i det aktuella fallet. Det går vi inte igenom här generellt nu. Och dom i hovrätt kan överklagas till högsta domstolen, som är då den sista instansen bland de allmänna domstolarna. De nationella allmänna domstolarna. Tittar vi snart lite grann här på vad som krävs för att man ska få prövningstillstånd för högsta domstolen.